likformighet, det här är en av de tillämpningar till skala. Så om du har en figur, vill du avbilda den i olika form, men de har fortfarande olika storlekar, men de har fortfarande samma form, då den heter likformiga, alltså lika, formiga, forma. Okej, så likformiga. Formar kanske heter den. Men det är en sak som är viktigt att ni måste kunna tänka när det handlar om likformiga. Den här triangeln som de har sagt här, de är likformiga. Varför det är stora? Vinklarna i de båda trianglarna är lika stora. Det är jätteviktigt att vinklarna i den här är lika stora som den där. Om det inte är det, då är de inte likformiga. Och sidlängderna är proportionella. Det betyder att om jag har ökat den här 2 till 4, alltså dubblerar den, jag måste dubblera den här också. Så jag måste öka den med 3 också, så det blir 6. Men om vi säger att den här är 5, alltså tar jag bort den och det säger jag 5, då är de inte någon mer likformiga. Därför att skalan på den här är 1 och 2. Alltså varje centimeter här är 2 centimeter där. Så 1 och 2 är skalan på den. Och det måste vara också skalan på den här. Är exakt lika. Det måste också 1 och 2. Så det kan du inte ha olika skalor. Så skalan måste vara lika i alla sidor. Det är den som är jätteviktig. Om den ökar 2 gånger, det måste öka här 2 gånger också. Den här 2 gånger, det måste vara 2 gånger enligt tänkarna där. Det är den som är jätteviktigt att ni måste förstå för likformighet. Man kan inte göra hejvilt sådär.